Hej! Nu är jag tillbaka med nya uppdateringar. I den ständigt accelererande kapplöpningen mot artificiell generell intelligens har varje ny modellgeneration representerat ett exponentiellt språng. Från att producera text till att förstå bilder och ljud har gränserna för vad som är möjligt förflyttats i en hisnande takt. Men idag står vi inför vad som kan vara nästa paradigmskifte. Google har lanserat sin tredje generationens flaggskeppsmodell, Gemini 3. Och ledordet är inte bara intelligens, det är resonemang. För att förstå betydelsen av Gemini 3 måste vi blicka tillbaka. Den första Gemini-modellen introducerade en nativt multimodal arkitektur, byggd från grunden för att simultant hantera text, kod, bilder och video. Detta var ett avsteg från tidigare metoder där olika modeller tränades separat och sedan kopplades ihop. Därefter kom Gemini 1,5 Pro som chockerade utvecklarvärlden med sitt massiva kontextfönster på 1 miljon tokens. Förmågan att analysera och minnas hela kodbaser eller timmar av video i en enda prompt. Dessa var grundstenarna. Men med Gemini 3 flyttar Google fokus från rådatabearbetning till något mycket mer sofistikerat, avancerat, nästan mänskligt resonemang. Så, vad innebär avancerat resonemang i praktiken? Enligt Googles tekniska dokumentation handlar det om en fundamental förändring i modellens kärnarkitektur. Kärnan i Gemini 3 är vad de kallar en Causal Reasoning Engine. Istället för att bara hitta korrelationer i data är modellen nu tränad att förstå och modellera orsak-verkanssamband. Den kan ställa sig frågan varför något händer, inte bara vad som händer. Tänk dig en medicinsk diagnos. En tidigare modell kunde korrelera symptom med sjukdomar baserat på träningsdata. Gemini 3 kan istället forma en teori om den underliggande biologiska kedjan av händelser som leder till symptomen och till och med föreslå vilka test som skulle bekräfta eller förkasta dess hypotes. Denna förmåga sträcker sig till komplext problemlösning. Vi talar om flerstegsresonemang. Ge modellen ett komplext affärsproblem och den kan bryta ner det i delproblem, skapa en plan, exekvera delarna, kanske genom att skriva och köra kod, analysera resultaten och anpassa sin plan iterativt. Detta är ett stort steg mot autonoma AI-agenter som kan hantera uppgifter med minimal mänsklig inblandning. Kanske mest imponerande är dess förmåga till abstrakt syntes. Gemini 3 kan ta till synes orelaterade koncept från olika domäner och syntetisera helt nya idéer eller lösningar, vilket speglar en form av vetenskaplig kreativitet. Lanseringen av Gemini 3 är en tydlig attack mot konkurrenter som OpenAI och Anthropic och flyttar slagfältet från rena prestandamått som antal parametrar eller kontextfönsterstorlek till kvaliteten och djupet på modellens tankeprocess. Detta får enorma konsekvenser. För forskare kan det innebära en accelererad takt av upptäckter där AI agerar som en otröttlig forskningsassistent som kan se mönster människan missar. För företag innebär det en potential för hyperautomation där komplexa, logistiska, finansiella och strategiska problem kan modelleras och lösas med en tidigare otänkbar precision. Men det väcker också nya frågor. När en AI kan resonera och formulera strategier, var drar vi gränsen för autonomi? Hur säkerställer vi att dess mål är i linje med våra? Ansvarsfrågan blir mer komplex än någonsin tidigare. Google Gemini 3 är inte bara en uppgradering. Det är en omdefiniering av vad en AI-modell kan och bör vara. Genom att fokusera på den svårfångade förmågan att resonera har Google inte bara tagit nästa steg i AI-evolutionen utan även öppnat dörren till en framtid där maskiner inte bara beräknar utan också förstår. Frågan är inte längre om AI kommer att förändra vår värld utan hur vi, med hjälp av dessa nya kraftfulla resonemangsverktyg, kommer att välja att forma den nya eran. Det var allt för den här gången. Tack för att du kollade. Gilla, kommentera och prenumerera så du inte missar nästa tech-uppdatering. Vi ses snart igen.